upp och dör. Ja, men, jag leaving the combat area så kan jag inte komma därifrån. Vad gör man då? Harbor börjar jag. The Harbor? Nej, vänta. Jag börjar hos Svan där. Nu, det är bra, Daniel. Ja, jag fick nu för hög ping, tror jag. Det kunde röra mig. Såg du inte att jag stod helt stilla? Nja, jag såg det. Såg du precis kniva han genom vägen? Ja, jag knivade han. Klapp, du han! Varsågod, kör då. Kör du, kör du. Han kör om det! Fan. Jag har 4 kills. Nu knivar jag också in. Ja, men du är duktig. Ja. Du ska kniva oss. Ja, vad du kan. Jag måste ha ätit något olämpligt. I've got fire in the hole. Ska jag säga det igen? Säg det igen, Kille. Jag tyckte det var roligt första gången och det kan definitivt...